Den här bilden, den är ganska fantastisk. Ser ni? Ni har den i tv där också. Det är en skulptör som har skapat sig en staty som han sen blir förälskad i. Han har skapat sig sin idealkvinna. Och det här är en klassisk grekisk myt, Pygmalion. Och han skapar den här, sin idealkvinna, blir så förälskad för att hon är så perfekt. Hans ideal. Och gudarna griper ju förstås in, eftersom det är en grekisk myt, och förvandlar henne till en levande kvinna. Och den här myten då, den har ju fått symbolisera en slags längtan efter att kunna skapa sig sin ideala partner och äga henne i princip. Nu har vi ju kommit till en punkt där mänskligheten är på väg att accelerera sig in i ett tillstånd där den här gamla myten är på väg att förverkligas av teknologin. Jag vill göra en musikdramatisk berättelse där man får se vad som händer när den här drömmen blir verklighet. Hur blir livet när man får sin perfekta kärlek skräddarsydd åt sig, enbart efter sina egna behov? Och vad är det som händer när man enkelt kan korrigera egenskaper som man tröttnar på efter ett tag? För även om den här nya tekniken skulle kunna ge oss allt vad vi tror att vi behöver, så är frågan, känner vi oss själva? Vet vi vad det är vi egentligen önskar oss, om vi nu får bestämma allt det här? Och finns det inte ett mänskligt övermod här? För vad händer när vi bygger maskiner som har en kapacitet som är mycket större än vår egen kapacitet? För vi anförtror ju redan nu alla våra svagheter, alla våra begränsningar åt tekniken. Så maskinerna, de vet ju hur de skulle kunna krossa oss om de ville. Så vad är det som förhindrar dem från att verkligen göra det? Ja, så jag kontaktade Sigrid, som jag jobbat med tidigare i en workshop som anordnades av Göteborgsoperan för ett par år sedan. Och hon visade sig också vara fascinerad av såna här framtidsfantasier och satte igång med att skriva ett libretto. Johans tankar om människans jakt på den perfekta kärleken fick mig att reflektera kring hur det kommer till uttryck idag och hur tekniken påverkar våra relationer. Vi lever i en tid där allt fler människor nätdejtar och byter partner. Vi lever i en tid där vi lämnar ut oss till olika sajter och sociala medier. Digitalisera dig eller dö medan du försöker, heter en av samtida böcker i ledarskap. Snart har vi framtiden. Artificiell intelligens står där och ser ut som du och jag. Om jag levde då, skulle jag kunna slippa att ständigt byta partner via någon app. Jag skulle kunna ha en robot som ser ut som en verklig man. Om jag tröttnar på att han lagar risotto med exklusivt friterade gräskoppor, är händig och bysslig medan jag arbetar på min karriär, kan jag ju helt enkelt programmera om honom. Kanske justera honom till en romantisk äventyrare över en helg. Vi skulle ta vår självkörande bil till Hybridgallerian i Luleå centrum och sen försvinna till en fjällstuga där jag stänger av min iPhone 26. Och den kommer inte att se ut så här, utan ett litet chip här bakom örat. Men samtidigt, en robot är inte dödlig på samma sätt som vi människor. Och robotar låtsas ju känslor. De är logiskt programmerade maskiner. I bästa fall har de ett hjärta av silikon. Och sen finns det alltid en tredje part. De tekniska system vi använder skapas och underhålls av något företag. Och företag lyder under sin tur under olika internationella och inhemska lagar.
Utifrån dessa tankar växte följande karaktärer fram i librettot. Manda, en hårt arbetande karriärkvinna som längtar efter närhet. Thea, en rivaliserande kollega, effektiv och fokuserad. Närhetsproblemet har hon löst för länge sedan med ett tekniskt husdjur. Skarp, en robotspecialist som ständigt söker sponsorer för att utveckla nya produkter. Och självaste Ion, drömmannen. En robot som avläser användarens önskningar och behov. Frågeställningen som kickade igång dramat blev: vad händer med en människa som har det svårt med närhet men lockas av att öppna upp sig till en robot? Och vad händer med roboten när den får veta om människans mindre smickrande sidor, får för sig att strunta i människans lag? Ja, hur komponerar man då musik till ett sånt här ämne? Och för att svara på den akuta frågan som ni kanske undrar, kommer Ion att spelas av en riktig robot? Nej. Ion, han är Mandas idealman. Han ser ut som en idealman och han sjunger som en idealisk man. Det vill säga, han är förstås en baryton. Han kommer att sjungas av en baryton. Och Sigrid berättar då den här historien i ett pärlband av korta scener. Många korta scener, vilket skapar liksom en slags filmkänsla och en hög puls. Vilket för mig då som kompositör har varit väldigt roligt. Därför att det är så många, alla de här scenerna har utspelat sig på olika ställen. Och att låta då musiken inspireras av miljöerna där de utspelar sig. Det kan vara till exempel de är i ett undervattenshotell i Dubai, på ett spa, på en nattklubb, i baksätet på en snabbt självkörande bil och så i en avlägsen fjällstuga ute i vildmarken och så vidare. Jag har låtit min musik påverkas av filmmusik, men också minimalism och av popmusikaliska genrer, såväl som scenromantisk opera. Musiken är tonal, som jag skriver, alltså vacker om man säger, men den svävar också vid skönhetens gräns, tonalitetens gräns, där olika lager läggs på varann och ger de här olika stildragen då och tonaliteten en ny betydelse, tänker jag mig. Och för sångare så försöker jag skriva, jag tänker mig att jag försöker vara som en samtida Puccini, väldigt ödmjukt, men jag använder den här metoden att skriva långa, melodiska, expansiva sånglinjer som man blandar med effektivt berättande fraser. Så att rösterna får sväva ut musikaliskt, i romantiska drömmerier, i sarkasmer eller passionerade utbrott. Så att musiken låter människornas underliggande drifter lysa igenom.